Välkommen till tidningen Dagens julprogram. Här kommer vi i 4 avsnitt att få träffa 4 personer med helt olika livserfarenheter. Författaren och pastorn Thomas Sjödin, hovpredikant Michael Bjerkhagen, före detta missbrukaren Lillan Karpinen och så musikern Putte Nelson. Och jag som är programledare, jag heter Marcus Bill. Utanför Putte Nelsons hus här. Musiker, tidigare vinnare av körslaget, även pianist i Så ska det låta och en hel del massa andra saker också. Så jag tänkte vi skulle gå upp och knacka på och hälsa på hem hos honom. Hej! Hey. Välkommen Marcus. Tack så mycket. Allt väl? Ja, det är bra. Tack. Ja. Kul att se dig. Ja, detsamma. Men hej! Hur läget? Ja, det är ganska bra. Ja. Good enough. Ja, det är bra. Det räcker gott för mig också. Ja. Jag tänkte börja fråga lite grann om... när jag skrev frågan skrev jag först ditt intresse för musik, men det är mer en passion för musik. Mm. Antar jag att det varit. Hur började det liksom? Hur växte det fram? Alltså, musik har alltid funnits hemma hos oss när jag vuxit upp. Ja. Pappa spelar trombon eller ventilbasun för att vara exakt. Ja. Mamma spelade klarinett när hon var yngre, nu så är det lite piano, lite mandolin. Så, och piano har alltid funnits hemma hos oss. Ja. Sen har jag vuxit upp i kyrkan, där är ju musik naturliga inslag och så får man ju tidigt lära sig att stå på scen och alla får vara med från tidig ålder. Det finns ju liksom forum för alla åldrar och så. Ja. Så det har liksom vuxit fram och funnits som en naturlig del i min uppväxt egentligen. Men det är ju en kombination ändå ju, för att det är ju en sak att bli uppväxt i det och lyssna på det och vara en del av det, men en annan sak att kunna det själv, för det är ju en talang också. Ja, men så är det väl såklart. Det får du ta med Gud på något sätt. Ja. jag har fått en gåva att kunna liksom spela och musicera och sen så... jag tycker att det är roligt, men det har aldrig, alltså, jag har sagt det tidigare i en intervju att musiken för mig har aldrig varit så viktig att jag kan tänka mig att göra vad som helst bara för att få hålla på med musik. Så att det är inte så att jag gör liksom, ja, jag kan tänka mig att göra jättemycket grejer. Jag kan tänka mig att, jag har haft andra jobb. Ja. Jag har jobbat på fabrik, jag har jobbat i butik och sådär, så att jag har jobbat på husfabrik och klädaffär. Så att jag kan tänka mig att liksom... syssla med andra saker? Ja, alltså jag kan tänka mig att packa resväskor på Arlanda. Liksom. Kan tycka att det på riktigt? Ja, på riktigt ja. Helt ärligt så kan jag göra det. Hellre, alltså jag skulle mycket hellre gå och liksom gå med lite lurar, lyssna på lite skönmusik och slänga på resväskor på flygplan på Arlanda. Ja. Än att ha ett musikjobb som jag känner, det här tar koll på min själ. Nu har jag ju liksom valt till exempel att inte profilera mig som... ja, men som barpianist, och jag har inga åsikter om den typen av jobb. Nej. Men jag har valt att inte profilera mig som det, eller sitta på en stort färjefartyg och spela musik och sådär för människor som inte riktigt... ja. Är nyktra nog att höra vad du sjunger? Ungefär så, ja precis. Mm. Sen finns det de som är jätteduktiga på det, och jag är inte bra på det heller. Jag får frågan ibland och jag skickar alltid vidare till Stefan Gunnarsson, min antagonist i Så ska låta. Han är kanske bäst i Sverige på det, så jag skickar alltid dem. Ring Stefan. Men jag skulle mycket hellre, du vet så här, jag tror jag skulle köra taxi hellre, stå på Arlanda, packa resväskor. Men det är lite ovanligt ändå.
För det hör man inte så ofta bland kreativa människor. Kanske alltså, men jag blir lite nästan nervös när jag tittar på så musikprogram som Idol och så hör man dem så här, de är 16, 15, 16, 17 år och bara, jag kan inte tänka mig något annat än musik. Då blir jag nästan lite, ja, det är ju jobbigt alltså, för det är inte så många som lever på sin musik i Sverige. Ja. Sen måste man ju få drömma naturligtvis. Ja. Och det är ju fantastiskt och det är ju liksom underbart och det kanske vi borde bli bättre på här i Sverige, att faktiskt våga drömma. Amerikanerna är ju bäst i världen på det. Ja, de är bra på det. Ja, de är det. Ja. Så att, det måste man få göra, men jag tror att det finns något sunt i att också tänka sig att ja, jag håller gärna på med musik, men gör jag inte det så då får jag göra något annat. Ja. Tänker du så här i din, från ena till andra, barnuppfostran också? För där är, jag kan känna att det är väldigt lätt att uppmuntra upp sina barn. Klart ska drömma oss, men man vill inte bli den här liksom, Mr. Bad Guy Dad som glider in och säger att det kanske det är svårt också. Ja, nej, just det. Att hålla drömmarna på en balans. Bra fråga faktiskt. Jättebra. Jag försöker nog tuta i dem, både jag och min fru, att man kan bli liksom det man vill och att det är väldigt mycket här uppe. Ja. Det händer grejer och det handlar om. Ja. Men som just nu till exempel min son, han är ju väldigt så här, ja, pappa, tror du att jag kan spela i Barcelona någon gång? Han är fotbollskille liksom. Ja. Tror du att jag kan spela i Barcelona? Ja. Och statistiskt sett så kommer han ju aldrig spela i Barcelona. Ja. Men det å andra sidan så några ska ju faktiskt spela där. Exakt, det är det. Så att de allra flesta hamnar ju inte där. Ja. Men statistiskt sett så ja, du vet, man måste ändå så balansera. Ja, det är klart att du kan spela där. Då måste man bli riktigt, riktigt duktig. Ja. De flesta får ju inte spela där. Men man kan ju säga till honom nästa gång, säger det att om man inte då får en plats i Barcelona kan han ju gå till Roma till exempel. Som är ett ganska bra lag. Något sämre. Ja, något sämre ändå. För där får ju betydligt fler möjligheter. Precis, jag menar det. Precis. Det är mycket större chans att han får plats där. Nej, men du har helt rätt. Det får vara en balansgång mellan att drömma och att också, tycker jag, vara lite realistisk och sådär. Ja. Inte så in för mycket upp i det blå. Ja. Är det något som har kommit på senare år eller har du alltid varit så? Har du alltid tänkt så kring musiken? Eller är det för att du är framgångsrik och lyckad där man kan liksom tillåta sig att känna så? Eller nej, har du alltid känt att det? Ja, det skulle man ju, det hade ju varit enkelt om det var så, men jag har känt så ganska länge faktiskt. Mm. Och just det här att musiken är inte så viktig för mig. Det finns i någon intervju som jag tror är säkert 10 år gammal. Mm. Faktiskt. Att jag har nästan alltid känt så. Att jag tycker att det är kul med musik. Det är häftigt. Men det är inte så att jag går under om jag inte får hålla på med musik. Mm. Jag är ganska dålig. Jag är ganska lite musiker. Jag märker det, speciellt när jag träffar musikervänner som är riktiga så här. Vad de snackar om? Ja, men alltså, ja, exakt. Och jag är så här, jag fattar ingenting. De pratar om grejer som jag är så här. Och folk frågar, vem är din favoritpianist? Jazzpianist? Vem är det? Och jag bara så här, tycker det blir pinsamt, för jag kan nästan inga. Så att jag är väldigt lite musiker och de pratar om det så här. Men du vet det där solot, 6:30 in i låten. Och jag är så här, va? När de blir lite nördiga då. Ja, exakt. Jag är nördig på annat. Jag gillar sport. Det är som du liksom. Ja. Att jag gillar sport och blir nördig på det. Så att musiken, den bara, jag råkade få den som en gåva och så kan jag lira och sådär. Men jag är ganska ointresserad av musik. Jag lyssnar sällan på musik till exempel. Sitter långa stunder i bilen ibland och det är helt tyst. Eller lyssnar på någon podd med någon snack bara. Ja. Du säger själv nu då att det är en gåva. Ser du? För du är ju troende också. Mm. Vilket naturligtvis kan ha sina sidor och så, att vara det i offentligheten och så. Ser du ändå musiken som en gåva från Gud? Och blir det i så fall komplicerat när du känner att du kanske inte ska syssla med det här hela livet? Kanske finns andra gåvor man får från Gud också som inte har med musik att göra. Att till och med packa väskor på Arlanda eller något sånt. Hur tänker du kring musiken som en gåva just? Ja, alltså, jag tänker nog så här att jag är ganska övertygad om att jag har fått en gåva från Gud att kunna spela, sjunga till viss del. Nu leder jag kör. Ja. Men övergripande så har jag fått en musikalisk gåva. Och jag fick ganska tidigt i mitt liv, jag har fått 2 stycken ganska tydliga tecken kan man väl säga på att jag ändå ska hålla på med musik. Ja.
Så att det är klart det är svårt att ducka kan jag känna. Exakt, det finns ett ansvar. Ja, nej, men det gör ju det så här, nu har du fått gåvan, you better. Låt Börje packa väskorna på alla. Ja, men lite så. Ja. Men det hänger mest ihop att jag gör inte vilka musikjobb som helst. Det är mer för min egen del. Så att, sen så kan man kanske tycka att jag då går emot, om jag går emot Guds tanke eller Guds gåva. Men jag fick i alla fall en gång när jag var 10-11 års åldern på Löttorps camping, så var det någon som kom fram och jag satt i bänken och han kom fram. Han hade ingen aning om vem jag var och liksom förklarade att jag har fått... Ja, jag upplever liksom att jag ska säga det här till dig och det handlar om att jag känner att du ska hålla på med musik. Han hade aldrig träffat mig, han visste inte vem jag var, jag hade aldrig sett honom. Och han var predikant på ett möte där och ja, men... det känns väldigt starkt som att du har fått en musikalisk gåva från Gud och den vill han att du ska använda. Ja. Sen gick det massa år och jag började spela lite trummor, så jag är trummis från början. Ja. Sen när jag var 18, så 7-8 år senare, så var jag i 18 eller 19, så sitter jag i Citykyrkan här i Stockholm. Ja. Och var på besök och då var det en pastor ifrån ett afrikanskt land, jag kommer inte ihåg vilket. Som kom fram, gick runt i bänkarna där och bad för lite olika människor. Och så, sen så gick han förbi mig och sen så på tillbakavägen så stannade han till vid mig. Och så sa han så här, i princip ordagrant, det den andra predikanten hade sagt 8 år tidigare på Luthers camping. Att, ja, och på engelska, han pratade engelska, han pratade så här rolig afrikansk engelska. They speak like this, it's very funny. And they talk like this, and... I think I hear from God that you have a gift from God and you are going to play that music. I think you will be a very successful man doing this. Väldigt roligt. Han pratade på det här sättet hela tiden och var väldigt tydlig med att jag känner att du ska hålla på med musik och du har fått en musikalisk gåva. Och jag hade liksom inte spelat eller sjungit någonting där i kyrkan. Nej, det fanns inte ens det. Nej, jag var bara där som åskådare liksom. Eller mötesbesökare eller vad, kalla det vad du vill. Kom du ihåg då vad du hade hört innan där? Oh ja. Det kom jag ihåg. Vad tänkte du då? Men då kände jag bara så här, okej, okay, I get it. Jag fattar. Men det är nästan som en sorts bönesvarskänsla. Ja, men det är det ju. Då hade jag, vad är det som händer nu liksom? Nej, men lite så. Mm. Och jag hade ju hållit på med musik. Jag började spela trummor, jag tog lektioner från jag var 10 till 16. Och sen växte pianot fram där i 14, 15, 16 års ålder någonstans. Ja. Och tog över när jag var 20. Så sen dess har det bara varit piano. Okay. Men så att musiken fanns ju redan då, men det var ju ändå som en bekräftelse på att nej, men det kanske är musik jag ska hålla på med. Och 2 år senare så flyttade jag till Stockholm då och började läsa på folkhögskola. Så det är klart att jag kan känna sådär att nej, men det var ganska tydligt från Gud. Plus att jag också märker än idag och har märkt ganska många år sådär att folk, väldigt många blir berörda när jag spelar. Och jag kan ju tycka att det är konstigt för att jag sitter bara och jag tycker att jag kör ju bara det jag alltid har gjort och jag gör lite grejer och spelar lite och så. Och sen så är det folk som börjar gråta och tycker att nej, men åh, jag blir så berörd när du spelar. Men det händer någonting i den överförelsen som man kanske är av annan art också. Ja, så är det ju. Ja. Där finns det ju andliga aspekter. Ja. Men jag tänkte också lite på det här med offentligheten och vara kristen och sådär. Jag känner många människor som är väldigt offentliga i olika sammanhang, men som är väldigt rädda för att tala om, eller rädda, de har, ja, det kan man nog säga att de är. Mm. De är rädda att förlora publik och läsare, lyssnare, väljare, vad det nu kan vara. Mm. Hur tänker du kring det där att liksom, för det är ju ändå, är man för tydlig med vad man tror och sådär, då kan folk bli rädda och så, samtidigt som det är någonting som du bottnar väldigt mycket i. Hur tänker du på det i offentligheten, hur du presenterar dig själv som troende liksom? Nej, jag tror inte att jag gör det. Du har ingen plan liksom. Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har nog aldrig varit... Alltså, jag är inte så ängslig som person. Nej. Oavsett vad det gäller, nej. Tänker jag. Och sen, och då innefattar det även min tro. Och för den sakens skull så är jag inget fan av att gå runt och liksom, med Bibel högsta hugg på stan. Och det, jag har ju lite svårt för den typen av det aggressiva missionerande. Ja, den typen av mission har jag lite problem med. Ja. För det är så, jag kan tycka att det krävs liksom en personlig relation. Jag tycker att det är skönare om man, så här, man inleder och får en personlig relation. Och då kan det samtalet komma dit. Ja. Och det gör ofta det. Ja. Men att springa på någon på stan och säga, har du prövat Jesus? Ja, gärna i det tonfallet också. Ja, gärna det. Väckelsepredikant. Stöter man bort dem direkt? Ja, nej, men lite så. Det är klart att det liksom...
Handlar inte också lite om att ha respekt för Gud? Jag menar, som det du är inne på, att låta Gud göra det verket i människor. Mm. Och som du säger då, att du har ju fått en gåva som du liksom för Gud till människor med. Mm. Kan man ju säga. Hur de blir berörda, hur de blir upplyfta och hur de blir stärkta och så. Mm. Så att du behöver kanske inte kasta biblar. Du kastar toner efter dem. Ja, och det så, blir Gud i förlängning. Så kan det ju absolut vara. För att vara lite högtravande. Och det är ju Nej, men så kan det ju vara. Mm. Men för att svara på din fråga där, så att jag har nog aldrig tänkt att det här kan jag nog inte göra, eller det här kan jag inte säga, utan man får ta mig som jag är, och det här är jag, och jag har en tro, och sen behöver inte jag blanda in den i alla jobb jag gör. Precis som man, så är det väl på alla arbetsplatser, tänker jag, att man går till sitt jobb, vare sig man är troende eller inte, eller man gillar Roma. Ja, exakt, och det gör man ju. Eller Barca, så behöver man inte sitta och basunera ut det på varenda lunchrast. Utan det är så här. Jag vet inte. Eller nästan. Ja, okej. Okay. Varandra kan vi nu. Men vad jag kan tänka dig, för att göra den lilla fotbollsparallellen lite hastigt, det är ju då att tro på Gud är ändå, jag kan tänka mig musikerkrets och andra krets, det är ändå liksom det som är mer ovanligt, så att säga. Att hålla på, och det är samma med Barcelona och Roma, att hålla på Barcelona är lite enklare än att hålla på Roma, för Barcelona är mycket bättre. Mm. Så att det kräver en del av en att stå upp för sin tro. Liksom. Det är det jag kan tycka ibland. Jag vet att människor är troende, men väljer att inte prata om det för att de är rädda, då kanske jag känna, vi som är troende och offentliga, vi behöver varann. Liksom. Det är lite sådär jag kan tycka. Så är det absolut. Och vi behöver stå upp för det naturligtvis. Men det är klart, man behöver inte kasta bibel efter folk. Det har du ju naturligtvis. Nej, men jag håller med dig alltså. Jag tänker väl också sådär att det, ja, men om jag nu ändå tror att Gud är med mig. Ja, men vem kan då vara emot på något sätt? Det känns ju lite så här söndagsskolenivå, men det känns ändå, ja, men så måste det ändå vara. Vad ska jag vara rädd för? Det är så här, jag har den största på min sida. Vad har jag varit rädd för i det? Så här, ska jag losa ett jobb eller losa en kontakt eller bränna någon bro? Ja, men det finns väl ingenting som inte i så fall den största kan fixa, tänker jag. Mm. Och då är det så här, ja, okej, då brände jag det skeppet. Det kanske var tråkigt, eller så var det bra att jag gjorde det. Mm. Så fick jag reda på att okej, okay, men då vet jag var vi står, och då kör jag här istället. Är du en kille som älskar julen? Är det liksom den här hinner du framförallt, jag kan tänka mig att det är spelningar och sånt även i juletid, hinner du fira en liksom lugn och trygg skön jul med familjen, eller hur ser julen ut för dig? Jag har ofta väldigt lugnt över julen. Mitt liv har blivit så. Jag jobbar ganska mycket på terminsbasis, så att när skolorna är slut, då lugnar det ner sig för mig, och egentligen till och med lite tidigare än så. Men, så jag har en väldigt skön jul. Jag gillar julen också. Mm. Med det sagt så skulle jag i och för sig också kunna tänka mig att åka utomlands över julen och ligga på en solig strand och sola och bada. Mm. Det skulle jag kunna göra. Men jag älskar julen, älskar julmat, jag tycker det blir mysigt och allt det där. Och sen finns det ju naturligtvis en andlig innebörd eller en andlig aspekt i det hela också, att fira jul. Så att jag gillar julen av flera anledningar. Men lyckas du anamma det? Jag kan tycka själv, för att det är ganska svårt att hålla den här balansen, att börja prata om Jesus Kristus med barnen när du vet, BR och de andra leksaksaffärerna tindrar med sina lampor och så. Mm. Lyckas du hålla balansen andligt kommersiella? Eller hur ser det ut? Ja, det tycker jag väl. Man får väl på något sätt så här, så in det med måtta. De är ju liksom, de är ganska små än så länge. Ja. Så att, jag tycker någonstans att man får vara, det får vara lite med måtta. Ja. Men det tycker jag liksom. De har ju varit med i kyrkans julspel. De förstår vad det handlar om. De fattar att Jesus föddes kring julen. Kanske inte nödvändigtvis just den 24, men de fattar innebörden liksom. Att okej, okay, det var då Jesus föddes. Och okej, okay, han föddes i ett stall. Och liksom, det var tufft och allt det där. Ja. Så de kan bibelberättelserna ganska bra. Just för att de har varit med och gått söndagsskola. Och så de fattar att de det finns med en sån. Liksom. Ja, men lite så är det. Ja. Sen är de som alla andra barn, de skriver önskelister så att man tror att de har fått solsting. Långa? Ja, de är så långa. Det ser ut som en anmälningslista till Vasaloppet. Det är inte klokt alltså. Det är så här, och det är grejer som man bara, jag vet, iPhone 6. Man bara, har den kommit? Va? Ja, exakt. Ja. Och iPhone 6, är du? Ja. Nej, men fine, det är en önskelista. Du får önska vad du vill. Liksom. Ja, precis, det är inte säkert att man får allt. Nej, det har vi liksom ganska tydligt förklarat. Att det är en önskelista. Liksom. Vi är ungefär lika gamla. Jag vet inte det för det, men jag kan känna just vid jul och sånt så blir det
Och när man får barn och de växer upp, man börjar bli... Tidigare har man bara varit barn att spegla sig i. Nu är man även förälder, så att man kan se sina egna föräldrar i sig själv också. Bara sådär. Mm. Och jular kan ju ofta vara ett sätt att försöka liksom, återupprepa sin barndom eller förbättra sin barndom om man inte har så mycket att återupprepa. Hur ser, hur ser din jul ut nu om du jämför med hur det var när du växte upp? Försöker du att det ska vara så likt som möjligt eller försöker du tvärtom? Det är nog ganska likt faktiskt. Mm. Det är det. Vi firade lite på... Vi var inte så extremt bundna vid att det skulle vara precis så här varenda jul hemma hos mina föräldrar. Vi kunde vara hemma hos oss ibland, vi kunde vara hos mina farföräldrar eller vi kunde vara hos våra kusiner. Så, där. Så att det var... Inte samma sak varje jul? Liksom. Nej, inte exakt samma, men ändå liksom ganska sådär. Och lite så firar vi. Vi har firat i det här huset i 4 år i rad. Nu ska vi åka till mina svärföräldrar. Vi har varit nere i Vetlanda hos mina föräldrar och hos min syrra som bor där nere med familj. Mm. Så vi... Jag tycker nog att julen för mig idag ser likadan ut som när jag var 10. Min pappa var tomte. Ja. Jag var tomte. Nu går det inte att lura de stora barnen längre. Nej. Men... Håller de tyst inför de små barnen? Ja, det här är ju första julen som de faktiskt har förstått att, det är någon som är tomte liksom, tillfälligt som sen går till jobbet på måndag. Ja, just det. Ja. Och det har de fattat nu. Har de förlikat sig med den här tanken eller kommer de göra någon form av obarmhärtig revolt i samband? Ja, det får vi se. Ja, exakt. Nej, men jag har ju varit tomte några år och det är en ganska rolig grej faktiskt att få sitta ner och hälsa. Så här, jag kopplar på en falsettröst och lite dialekt och de har ingen aning om. Jag får ju sitta och hälsa på mina egna barn, det är väldigt roligt. Är det sant? De har gått på? Ja, de köpte det rakt av. Det är underbart. Det är väldigt roligt. Ja. Så jularna ser ganska liknande ut. Ja. Likadan ut som de gjorde när jag var liten. Ja. Och sen så kommer ju alldeles strax ett nytt år och det är ju ett fint tillfälle att vi byta blad och byta sida och byta kapitel och allt sånt där. Hur ser den närmaste framtiden ut? Hur ser det 2016 ut för dig? Du har ju körer du jobbar med och musik och allt sånt. Har du några konkreta planer som du känner att det här kommer bli kul eller det här kommer bli? Några tankar kring 2016? Alltså, jag hoppas att 2016... Jag hoppas att jag har inte haft ett dåligt 2015, haft ett jättebra 2015. Ja. Går inte att klaga på det på något sätt. Men jag hoppas att 2016 blir ännu bättre. Okay. Jag hoppas att det ska... På vilka områden då? Nej, men alltså... om vi pratar först och främst om jobbmässigt, du nämnde körer och sådär. Ja. Det tuffar ju på något sätt. Jag har ju mina körer i Stockholm och Jönköping. Ja. Och det är jättebra, jag jobbar med Postkodlotteriet, det är också jätteroligt. Men det skulle vara roligt att göra någonting... Något nytt projekt kommer nytt, in. Ja. Jag förstår. Jag har det bra liksom, och jag kan inte klaga och jag jobbar absolut inte ihjäl mig. Det är bra. Och ändå så går det bra. Mm. Men det skulle vara kul om det kom någonting nytt på jobbfronten. Och gör inte det så sitter inte jag och gråter. Nej. För att... Det är ju rätt bra startläge inför det nya året. Ja, det tycker jag nog. Ja. Men som sagt, det skulle vara roligt. Ja. Och vissa delar kanske man kan styra lite över själv. Och vissa delar så får man lämna till folk som bestämmer. Och så får man vänta in be en bön till Gud och säga att det kanske blir öppna de dörrar som ska öppnas. Ja. Gör det nu. Ja. Och så låter han alltid bli öppna dem och så öppnar han några snett till vänster. Ja. Vad är det här för dörrar som står här borta? Ja, exakt. Ja. Och aldrig när man vill. Nej, exakt. Nej. Och då kan man i bön vända sig och säga, ja, men nu har jag ju bett om de här och så får jag inte det. Nej, men så går det tid, men du fick det här istället. Exakt. Och det är ganska bra. Det är bra. Det är frustrerande när det händer, men det är förmodligen väldigt bra. Ja, lite längre fram. Gud jobbar ju så lite längre fram. Ja, precis. Tack så jättemycket då. Tack själv. Du får gärna ta och spela någonting när du ändå sitter här. Det vore ju korkat att inte låta dig spela. Nej, kanske inte, men alltså, det kan vi göra. Då tackar vi för.